Så länge människan har funnits har hon letat. Efter mat, efter värme, efter kärlek och efter Gud. Vad är det som ligger bakom allt liv? Och vem är det som upprätthåller världen? Den kristna kyrkan som grundades för 2000 år sedan menade att Jesus från Nazaret har uppstått från döden. Och han är själv Gud och visar vägen till ett gott och sant liv. Vöyrin seurakunta on kaksikielinen evankelis-luterilainen seurakunta Vöyrin kunnassa. Meitä on noin 5000 jäsentä ja pidetään Jumalan palveluksia, kirkollisia toimituksia, rippikoulua ja muita tilaisuuksia. Och ännu idag samlas i vår kommun hundratals människor varje vecka till gemensam bön, brödragemenskap, bibelläsning och brödsbrytelse genom Möro församling. Om du vill så vandrar vi vid din sida genom hela livet, ända från vaggan till graven, också helt bokstavligt. Me olemme täällä sinua varten. Men församlingen är mycket mer än byggnader, mer än personal och förtroendevalda. Församlingen är en gemenskap. Välkommen in i gemenskapen. För att inte bara leta efter, utan för att hitta Gud.